Är du trött på ditt gamla skitlag men har inte råd med detta sjuka lag? Gå in då på U7buy för att köpa billiga, pålitliga och snabba coins. Använd koden OKA för att få 5% på hela din order. Tryck på länken i beskrivningen. Idag så ska vi ta öppna sparade paket, 85 plus paket, Foot Champs Rewards och sen ska vi även ta och öppna mitt ikonpaket som finns ute i butiken. Men innan vi hoppar in i videon boys, vi är alltså 70 prenumeranter ifrån 17 000. Det är helt jäkla galet boys. Så ta och prenumerera nu och glöm inte att trycka på ringklockan också. Super, super viktigt. Det är alltså gratis att prenumerera här på YouTube. Så skaffa ett konto, tryck på prenumerera så hoppar vi in i videon. Och där har vi ett boys. Slutspelsbelöningar, weekly league belöningar. Vi slutar alltså på rank 4 tror jag. 51 poäng i alla fall. Jag tror att det, nej men det är, jag tror inte. Utan jag vet att det är 11 stycken vinster. Så då får vi alltså 3 stycken fina jäkla playpicks. Vi får ett 50k-paket, 125k-paket, så får vi ett paket 83 gånger 5. Så får vi även lite mynt, vilket är väldigt, väldigt trevligt. Just nu så är alltså Winter Wildcards ute i paket. Vi har även typ Best Off. Vi har massa andra bra paket, typ Rafael Leaos fenomenskort. Bland annat tror jag finns ute i paket. Så förhoppningsvis kan vi få lite specialkort i de här playpicsen. Vi har alltså 3 stycken playpicks här. Det får välja mellan 4 spelare. Och det är minst 84 i rating. Let's go. Kom igen nu då. Ge oss någonting bra. Ge oss någonting specialkort. Vi har en Hernani. Och vi har vår första Winter Wildcard för dagen. Ja men vad trevligt. Ja men vad trevligt. Hernani. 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 Vi har alltså en Winter Wildcard. Nice, nice, nice. Och det där är mycket bra fonder alltså. Thibois Courtois har vi i vårt andra pick. Aj, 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 vad bra. Vi kanske inte skulle ha gått för Hernani i och för sig. Så det kanske var bättre fonder i paketet. För det där är fonder, tyvärr. Det där är verkligen, verkligen fonder. Skitsamma. Vi ska inte hålla på och tänka på förflutna nu. Utan vi hoppar över till sista picket. Kom igen, kom igen. Vad har vi? Aj. Tre stycken 83 i början, men vi avslutar med en Hugo Lloris i slutet av paketet. Är han tradable? Det är han icke. Så vi gör så här nu, boys. Vi tar och sparar dem där. Hernani, Courtois tar vi och sparar. Och sen, vi slänger in Mr. Hugo Lloris i någon nice SPC. Dimitri Payet ska vi ta och göra. Toni Kroos ska vi göra. Och boys, om ni vill se 100 stycken 75 plus playpicks. Ja men bomba! Gilla knappen, gör det här och nu. Och så glömmer ni inte heller att prenumerera på kanalen och slå på ringklockan så missar ni inte den videon. Det är helt fantastiskt. Vi ska göra så här. Vi ska ju även öppna 2 utav de här paketen. Dubbel uppgradering 85 plus. Så vi tar och slänger in Hugo Lloris i de här paketen. Och så tar vi och öppnar paketen när de är färdiga. Och titta där. Där har vi alltså den andra SPC:n. Vi har alltså gjort den här en gång tidigare. Här har vi vår andra dubbel uppgradering 85 plus. Ah, men det är ju så jäkla lysande. Det är lysande sika. Vi har alltså 2 stycken 85 gånger 2 paket. Vi har alltså 83 plus. Gång 5, vi har 50k och vi har ett ultimatpaket. Så vi tar och börjar med ett tradable 50k-paket. Och vi har inget specialkort. Vi har en spansk jäkla skitbord i Unai Simon. Riktigt jäkla deppigt. Jaha, vad tar vi sen då? Vad tar vi sen? Jag tror nästan att vi tar vårt ultimatpaket för att de brukar vara riktigt jäkla stinket. Tradable ultimatpaket. De Bruyne! Amen. Fy... Fasen vad det här. Det är så jäkla tråkigt att öppna ultimatpaket. Det finns inte alltså. Sista paketet är från våra Foot Champs Rewards. Vi har 83 gånger 5. Kom igen. Let's go. Ge oss en specialkort. Ge oss en Mbappé då. Ge oss en cheeky Keylor Navas istället då. Det där är ändå helt okej. Det där är helt, helt okej med 88 rated Keylor Navas. Har vi någonting nice bakom cheeky Keylor Navas då? Vi har en... men vi har en massa 83 och en 84. Inte det värsta, men heller verkligen inte det bästa alltså. Troligtvis kommer vi få 4 stycken 85 eller 3 stycken 85 och en 86. Vi tar och river av det här. Kom igen nu då. Ge oss någonting special. Special! Det får vi inte, men Mbappé kanske. Spanien. Nej. Spanien. Kolla här då. Här har vi en... Det där har vi 86an. Det här var alltså paketet där vi får en 86a och en 85an. Jajamensan. Vi har 2 stycken Liverpool-spelare. Och vi har en 86a och 85a. Och sen så hoppar vi över till det andra paketet. Där vi kommer se 2 85er. Ja men alltså. Big brain. Big brain. Kolla här. Big brain move. Alltså, det är inte det bästa movet. Men det är vad det är va. The game is the game. Här får vi...
Okej. Vi får en Mohamed Salah i vårt andra 85 plus paket. Det här är premium fodder. Det här är jäkla fin fodder. Jag tror dock att vi har en Salah untradeable, men det spelar ingen roll. Vi har även en Bruno Fernandes. Och vi fick faktiskt 2-6, en 85 och en 90 rated Mohamed Salah. Och om det här paketen, de var faktiskt rätt så nice. Vad är det här? Rivals mästare, mål i... Nice. Vi får ett ultimatpaket, boys. Och till det här. Ja, men alltså, titta här då. Mål i 200 matcher i futchamps också. 125 kpg. Oj. Men hallå där, gubbar. Är ni med mig, gubbar, eller? Och titta här, boys. Vi ska även ta och hämta ut det här. Rivals säsong 2. Veckobelöningar ligger och väntar på dig. Hämta dem nu. Jag tänker så här nu dock. Lyssna här nu. Vi har alltså Elite Rivals belöningar här till klubben med untradeable spelare nu. Så kanske att vi ska gå för tradable. Vad tycker ni? Vi tar tradable. Alternativ nummer 1, Elite Division. Here we go. Vad får vi här då? Vi får alltså en av 5 foot champions. Mbappé hade varit nice. Eller Neymar. Kolla här då. Bara bing, bara boom. Vi har alltså en Nuno Mendes, vi har en Tabsoba. Alltså båda de här kommer ju åka in, så vi kan lika gärna ta en Tabsoba. Till det här, Elite Division, säsong 2 också. Och här får vi några riktigt jäkla fina paket. Alltså vi har så mycket dunderpaket i den här videon. Hur många 100k-paket som helst, 125k-paket är alltså också ett ikonpaket som vi ska ta och öppna. Först så ska vi ta och öppna mina sparade paket. Det är alltså, vi har många 100k-paket, vi har 125k-paket även från målsättningar. Ja, men ni fattar inte. Och vi tar och startar bara. Guldpaket. Vi startar med det bästa. Underbart. Där har vi vår första board. Oj. Toni Kroos. Nice. Vi får inte bara vår första board. Vi får första walkout. Vad har vi annars i paketet då? Ingenting annat. Men en Toni tradable Toni Kroos. Det är ju helt jäkla fantastiskt. Kom igen. Ge oss en lite fina spelare. Gulashi. Man vet direkt där. Man nöjer sig liksom där. Så länge man ser, så fort man ser ungen liksom. Ja, men då vet man att det är ändå helt okej liksom. Det är en 85 rated. Araujo får vi, annars har vi några duplicates. Vi har Martinez. Här då, ytterligare 50 kopiet. Det andra var ju helt bedrövligt. Inte ens en board i det. Här har vi i alla fall en board och vi har en Edin Dzeko. Ja, det är en 84 i alla fall. Paket! FIFA World Cup historiemakare. Här får vi alltså en historisk skapare, inte makare. Historisk skapare, och vi får även en medelikon eller en grundläggande hjältelånespelare på lån i 7 matcher. Boys, ta och skriv, vad fick ni? Vad fick ni i hela det här paketet? Fick ni en Mbappé? Fick ni en Van Dijk? Ta och skriv. Vi ska öppna vårat nu i alla fall och hoppas på en Mbappé. Det är väl det enda som skulle kanske gå in i laget. Vad fan hände nu? Vad hände? Vi fick en Raúl Jiménez. Nice. Ta och skriv vad ni fick. Nu då, boys. Nu har vi alltså 2 stycken ultimatpaket. 100k. 6 paket. 400k. Och 2 125k. Vi öppnar första. Det är ett tradable-paket här. Kom igen nu. Den tradable-board. Den abomar igen. Abomahu. Abomahuat. Abomah blödklad. Vi startar med en Auba. Vi har lite... Vi har en Syle. Vi har en Kovacic. Vi har en Gabriel. 100k-paket. Untradable den här gången. Snälla nu då. Ge oss bara en winter wildcard. Med Modric. Luka Modric. Han är så jäkla fin. Min älskade Luka Modric. Vad har vi då bakom? Vi har en Zapata. Vi har även en Ibra. Vi har även en Syle. Vi har en Trippier. Ingen wildcard i slutet. Vi kör untradeable 100k-paketet. Snälla nu. En winter wildcard ifrån de här paketen. Snälla. Där har vi boarden. Okej. Keiro Navas. Tar vi och börjar med. Har vi någonting? Oj. Titta Robertson. Vi har alltså en Andrew Robertson. Vi har en Chic. Vi har en Jimenez. Vi har en Navas. Vi har inte någon wildcard duplicate. Nice ändå. Vi tar och slänger iväg ett tradable 100k-paket. Vad fasen är detta? Oyarzabal 84 rated som bäst. Vi har även massa skit i resten av paketet. Nu då, 225k-paket. Båda de här är untradeable. Kom igen nu då. Mbappé då. Jorginho, Çalhanoğlu. Det är de enda som är över 84. Sista paketet innan ikonpaketet kommer här. Ett 125k-paket. Snälla nu, ultimatpaket.
Jarro! Mbappé då? Men alltså, vad fan är detta? Jag blir så fan spyfärdig alltså. Vad fan är detta? 84 rated. En DD alltså får vi typ som bäst i 225 kpg. Det är så fucking dåligt. Jag spyr! Paket! Vintersnöstorm. Innehåller garanterat en standardikon och 12 sällsynta guldspelare. Allt innehåll är handelsspärrat. Och vi ska köra en landroulette på denna. Senast vi gjorde det så fick vi en Ian Rush duplicate. Det är ingen god känsla vi går in med alltså boys. Det är ingen god känsla vi går in med. Nu är det så här boys. Att vi fick massa duplicates i det här paketet. Det kan vara så nu att den spelaren ligger kvar i paketet. För att vi hade 7 dubbletter kvar. Jo, vi kan ju kolla dubsen förresten. Vi tittar i duplicatesen. Har vi fått en duplicate? Vi drar dit liga, vi går över till land och vi kör en Tjeckien. Och sen vidare till Ukraina. Ingen Shevchenko. Ingen från Ungern, ingen från Ungern. Vad har vi sen då? Ungern, vi har sen Wales. Det där är mid rush, vi har redan honom. Det var ingen duplicate heller. Esta, vi klarar på TCZ, Serbien. Bra. Tack. Vi har sen Skottland. King Kenny. Bra. King Kenny är det inte. Skottland hade vi där. Sen har vi sen Sverige. Har vi en Henke Larsson. Tack. PR. P och R. Rumänien. Haji. Jag fattar inte. Vad gör man, boys? Vad gör man för att få en bra ikon?